Ja, hej och välkomna ska det vara till en ny spelserie på min kanal. Jag ska köra en liten let's play på Prison Architect heter spelet. Man ska bygga ett fängelse och försöka få det att fungera. Och det här är typ fjärde omtagning på den här serien. För att det har inte gått så bra tidigare tag. Så då failar jag. Tänkt helt fel och gjort fel och då skiter sig. Men förhoppningsvis, jag kom ganska långt förra gången och sen, fast jag hade begått några ödesdigra misstag. Här till exempel kanske vi ska börja med, vi ska ändra platserna här, vart våra leveranser hamnar. Så jag tror att vi, vänta ett tag, ungefär där i mitten på kartan. Så då har vi en leveranszon här. Som inte behöver vara så där stor. Vi gör så där. Så, och sen kan vi ha lite skräp här borta. Så. Så, då har vi en början här. Och så kan vi bygga... Alltså, nu ska jag bygga upp ett helt fängelse från scratch. Så att säga. Så att vi börjar med att bygga... Vi kan bygga en pavement här. Så en två gång så där. Sen ska vi bygga ett fundament här. Så att vi har någonting, ja, en slags ingång helt enkelt på bygget. Så. Och grejen, jag pausar nu för att ni ser här uppe i vänster hörnet. 23 timmar och 34 minuter tills första busslasset med fångar kommer och de börjar ha ett fängelse här som ja, funktionsdugligt till viss grad. 8, vi tar 10 istället. Så 10 gånger 15. Ja, men det blir bra. Så, och nu kör vi igång här. Här är mina arbetare. Just ja, det är en sak jag kanske ska... för att det här ska gå undan lite grann så tar jag och anställer 4 stycken arbetare till. Det är så här, man har begränsat med pengar här, fast jag ska säga en sak. Det finns grants. Här kan vi välja lite inmate health and well-being, administrationscentrum, staff, well-being. Det finns alltså typ bidrag man kan få om man lyckas göra saker. Men bara klicka här så får man typ, jag tror 20 000. Då får jag liksom grant och administrationscentra, då får jag 5 000 tror jag. Så, men när jag klarar det så får jag typ, den här skulle jag få 30 000 då. Men jag har fått 20 000 nu, men får 10 000 ytterligare när jag är klar med alla de här uppdragen där. Och här får jag 5 000 om jag är klar med de här. Och det här som jag har dessvärre blivit lite galet. Jag har haft lite fel tänk här i början och jag har inte riktigt koll på det här spelet. Så jag har liksom ja, sammanlagt testat på det 5 gånger nu typ. En gång under en tutorial och sen och så var tutorialen som det börjar med ett färdigbyggt fängelse som är lite åt helvete, men de har jättemycket pengar så att det är ju inte svårt att styra upp ett sånt fängelse då. Nu står de bara och gör ingenting här, eller gör de det? Vänta då. Nu ska ju lägga sig ett golv här. Det gör det inte. Men vi ska ha någonting, vi gör så här också. En till fundament, sätter den typ här kanske. Jag tror att den är 3 4 1 2. Vi gör så där. 7 gånger 7, det blir bra. Så men det här ska ju bli golv här också. Rooms. Det här är
Jag vet inte, det ska inte vara en tutorial på det här spelet egentligen så. Men jag kan förklara lite i alla fall varför jag går in i vissa menyer och sånt där. I den här rooms-menyn så kan man bestämma vad ett rum ska ha för funktion, kan man säga. Och det här ska bli en reception. Då markerar jag reception här. Fast nu var det rött där för att den är inte klar med. Jag vet inte varför det dröjer. Men typ när de här rummen blir färdiga så requires entrance. Jaha, just det. Oh, det är där som är full grejen. Ja, då ska vi se här. Om vi gör en dörr. Nej, vi ska göra en jail door här. Nej, en large jail door till och med. Där, vi sätter en där och vi sätter en där också. Så, och här kan vi ha en staff door typ här på utsidan. Så. Och sen ska vi ha lite utility. Eller vänta, nej, vi kör sådär. Nu går vi ur den menyn. Nu ser om det här blir riktiga rum snart. Eller ja, då måste vi bli in här och fylla med betong eller någonting. Mina flitiga arbetare. Så där, nu är det ju ett golv där. Så, nu är det golv där. Nu ska det bli golv här. Yes, så där. Då kan jag gå in i room-menyn här. Och vi ska ha en reception här. Så, när man markerar det här rummet med reception, så ser ni att det är ett utropstecken. Och då talar om att nej, men det här är inte en funktionabel reception. Så. Och så ser ni att det är en lista där. Failed, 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 failed. Det är så här saker som måste... ja, vad heter det? Upprätthållas, vad heter det? Måste uppfyllas. Några kriterier här. Så som till exempel att det måste vara inomhus, men det är det. Fast jag tror att det är för att jag har gjort det där. Snart kommer man fatta att det är... oh, sådär... nu står det att det är inomhus, vilket det är för att det inte är utomhus. Jag har tak på byggnaden helt enkelt. Men behöver office desk, table och chair. Så vi går iväg till objektmenyn här. Så tar vi office desk. Så, och vi sätter ut en där kanske. Och sen roterar vi och sätter ut en där. Bara för att ha lite symmetrier. Kostar inte så jättemycket, men... där, och... egentligen behöver man ju inte en stol, men... table. Eller, behövde vi en stol? Jo, det behövde vi. Så, och en table här. Table. Och där egentligen räcker med en, men blir det mycket folk här så kan det vara bra att ha. Det här rummet vart lite större än vad jag hade hoppats på. Ja, skitsamma. Vi får köra med sådär stort rum. Ingen vetenskap det här inte. Så att snart nu kommer de här arbetarna och ställer dit de här grejen som jag har köpt dem. Så, eller lagt beställning på. Men vi behöver el här så att vi kan sätta igång. Gå in i utilities, så har vi en power station här. Så. Klickar vi ut den. Sen vill vi ha lite kapacitörer här också. Om vi sätter ut. Ja, det räcker med två här. Så länge. De är ganska dyra, 1000 spänn. Jag har inte hur mycket pengar som helst. Jag har inte gjort utav pengar, nej. Som min mamma brukade säga när jag var små. 7x7. Vi försöker ha lite symmetri här. Så Rickard Lundberg kan titta på den här serien också. Jag skyller på honom att det är symmetrinazism. Så, och sen går vi in i utilities. För vi... nej, vänta, avbröt jag den där. Det ville jag inte göra. Vart det helt åt helvete i koket nu. Så. Men där dörren sätts den där. Jo, här kommer han där på dörren. Så, och vi vill ha utilities. Där har vi en vatten. Så sätter vi ner där.
Sen ska vi dra el här från den till den. Vi kan dra vatten upp hit. Så, och sen drar vi vatten hit. Sen drar vi el hit. Så. Där, då har vi lite el och vatten här i kåken. Så kan vi gå ur den här menyn så tillfället. Vi bygger mer fundament här. Jag tänkte att vi bygger en liten korridor. Det kostar ju att bygga korridorer också. Förstås. Vi ser. Vänta tills de blir klart den här så kan vi bygga nästa. Men förstås väldigt flitiga. 20 timmar. Jag tror att det, man kan nästan säga att det är 20 minuter tills mina 8 första fångar kommer. Kommer det busslas med fångar och då börjar jag ha ett fängelse som står redo så att jag kan ta emot dem. Och det är inte en lätt match. Och så, ja, men nu har ni börjat bygga där. Om vi gör så här då. Nu ska vi göra en fuling här tror jag. Vi gör så här. Jag vet inte hur stort det är typ. Jag är sämst på att bestämma hur stora saker och ting ska vara. Det här gör det inte bra. Jag vill ha en vägg här. Tror han hade blivit klart. Men icke sen icke. Här ska vi bygga. Vi hade en så här holding cell. Ska vi ha en. Och då tänkte jag att då sätter vi den där. Men vi vill ha väggar på den också. Så att vi tar en concrete wall. Sådär. Och sådär. Ja. Alltså det går inte att bygga den. Nu ser jag att det är rött. Så att det måste ju läggas fundament här. Innan vi kan bygga. Men det här borde väl vara klart. Tydligen inte. Hugger ner trä. Vad mycket skog det var på den här kartan. Men det är bra med skog. För senare i spelet. Så långt som inte jag har kommit än. Men då kan det bli. Ja just det. Vänta då. Bureaucracy. Nej det hade vi inte. Vi kanske skulle lägga krut på att vänta, vi gör så där och sen pausar vi här så innan du bygger den där väggen så vill vi sätta dit en large shield door här. Så tänkte att det här ska bli en vi behöver en holding cell för att få de här sista 10 000 eller ja, det är ganska mycket mer som behövs också men jag tänkte att då bygger vi en holding cell här helt enkelt. Då gör vi så här att där har vi holding cell. Då markerar vi den som en holding cell. Men då har ju den lite kriterier här att vi måste ha minimum size av 5x5 men där 1, 2, 3, 4, 5, 6 så. Ja, men då kommer det där kriteriet gå. En closed round by walls and doors kommer funka indoors. Toaletter och bänkar behöver vi alltså. Så om vi gör så här att vi bygger lite väggar här kanske. Tänk att vi ska ha duschutrymme här inne också. Så, toaletter. Gör så här. Så, sen sätter vi ut några dörrar här. Dörr där. Så, så. Ja, vad fan ska vi ha dörr till där? Nej, vi skiter om de där dörrarna. Vi ska ha toaletter här. Inget privatliv här i de här. Men vi vill ha
dusch. Så där. Så. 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 Sen vänder vi på den där. Så, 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 så. Då har vi dusch också här. Bänkar. Bench. Där har vi bench. Hur många bänkar måste vi ha då? Bench. Det står bara en bench. Så. Där, då bör den där vara klar. Plus att vi har lite duschutrymme där också. Det är nice. Sen... Jo, vi, det här var någonting som jag var seg med förra gången. Och råkade bygga för mycket av till och med. Kontor. Får se. Här har vi, där kan vi ha en dörr. Vi gör så. Motar ut en staff door där. Bra, då har vi den kirrad. Sen vill vi ha en liten korridor att gå i. Och... se, nu har vi... där. En, två, tre, fyra vägg. En, två, tre, fyra vägg. Så där, då har vi två kontor här i alla fall. –19 timmar kvar. Klockan tickar. Och det är lite jävla mycket skog att röja här. Men det, ja, så får det bli helt enkelt. Jag kan inte göra någonting åt det. Nej, nej, där förstås. Ska vi se om vi tar och bygger lite. Vi vill ha lite väggar här också. Och det här är väl snart byggt. Just det, vi vill ha vatten där bort. Så vi kan sträcka vatten. En... ja, hit kan vi göra så länge. Måste vara sparsamma med slantan. Så. Och se, hade jag snuset någonstans här också. Nu byggs det. Se, hur långt har ni kommit på det här? Nu går du till lite... oh. Ja, nu har de skogshuggar hela bunten. Sen tänker jag vi måste ha ett storage room här också. Så vi gör så här. Vi tar... storage. Men vi tar... nej, inte staff. Vi tar... staff door. Sätter mitt emot där. Och sen gör vi en liten storage. För vi kör en ganska liten här i början. Så. Vi får se om vi får vatten i de här duschen. Ja, men det har varit flitigt här. Nu ska ni få bygga väggar, material, concrete balls. Nej! Vad gör ni? Det här ska vi bygga sen. Se. Ja. Ja, så. Där. Det här, han har ingen el. Går vi in här. Nu drar el ända hit. Kommer det sträckas dit? Det här, ni ser, det är lampor och så. Det dras automatiskt från huvudledningen. Men det är bara en viss sträcka som det sprider ut sig, så att säga. Här till exempel borde vi dra upp. Så där så har vi. Men det är, jag menar, det här, det känns lovande den här gången. Att, eller så. Ja, just det här kanske vi skulle ha en bägge också. Det var inte meningen att bygga upp er.
Bägg. Sådär. Så, concrete wall. Just ja, vi vill ha lite metalldetektorer också. Metalldetektor. Så, för när de kommer här, de här små liven. Vad heter det? Skurkar och banditer. Så. Så är det bra att genomsöka dem så att de inte tar med sig vapen in och sånt. In i fängelse, för då kan det bli bråk och sånt här. Men nu kan vi snart bygga ett helt kontor här inne. Vad behöver vi ha inne? Kontor. Vi gör så här. Sätter rum och sen office. Där har den. Då kan vi markera ut att det här är ett office. Där också. Så, och det här är också ett office. Så, vad behövs det? Vi behöver office desk. Objects. Office desk. Då sätter vi den. Så där och där håller. Sätter vi en likadan där. Och sen behöver vi en stol. Här. Så. Rotera så. Så. Och sen vill vi ha filing cabinet. Där. Bra, är det något mer som behöver? Nej, det var de grejerna vi behövde för att få kontor. Nice. Ja, då har vi två stycken kontor här. För vi behöver... Ja, vi behöver nog fler kontor sen. Men då kan vi anställa en warden. Och det möjliggör att vi kan klicka på den här knappen. Bureaucracy. Och vi börjar med att researcha den där. In progress. Bra. Det är så här, tech tree i det här spelet. Alltså typ man researchar det där, då kan man låsa upp dem här och så där. Så vidare. Och den där. Vad gjorde den nu då? Var det jättetyst? Nej. Jo, måste jag ha den där. Ja just det, kanske ska ha en dörr där också. Dörr. Ja, det är två dörrar. Så. Chop chop. Och det här utrymmet var ju klart. Ja, det är så mycket att göra här i början så att jag har jättesvårt att förmedla allting. Nu ska vi i alla fall ha en storage utrymme för då typ alla de här trägrejerna kan de samla in där, plus sånt som ligger här i deliveries. Det kan de bära in här i storage istället. Det är bra, så det ligger inte där ute och skräpar eller ja. Ser fult ut. Är någonting mer vi ska göra? Vi har el, men det här är inte klart för att minimum size 5x5. Då har vi krympt ner den här nu. Dessvärre. Fan också. Men då gör vi så här. Vi river lite väggar här, tror jag. Så. Vänta då. 1, 2, 3, 4, 5. Ja. Det borde väl bli 5x5 nu om vi tar bort de där väggarna. Enclosed surrounded by walls and doors. Men det är det ju. Vi har ju en dörr här. Ja, vi återkommer till den där. Så. Eller? Så måste man... Nej, det behöver vi inte. Hmm. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Det är ju 5x5 det här utrymmet. Räknas inte det här som... Åh, oh, det är schackrutigt. Ja, men då så. Då borde den här bli bra sen. Surrounded by walls and doors. Som det har. Ska vi göra så här? Vi tar bort... Där och den där också. Så kanske styra upp sig. Nej,
eller kanske inte. Ja, vi gör så här. Där kan vi ändå objekt, så vi tar flytta de här. Ja. Nej. Vad gjorde jag? Dismantle objekt, det är där jag. Yeah. 58% på finanstanten här. Sen har hon ett kontor där redo. Och en dag kvar, 10 minuter kvar tills. Jag tänkte köra så typ 20 minuters avsnitt i det här, men första dygnet, jag tror att vi kör lite längre på det. Eller, ja, vi kör typ, jag kör en liten stund till. Så, sen får ni se fångarna i nästa avsnitt, tror jag minsann. Men vi har lite andra objektiv att klara här. Den där, men det kan vi lugna oss med. Shower. Vi kan bygga en, har vi fence här. Gör en tillfällig gård här. Room, yard, så sätter vi så där. Har vi en yard där och den måste vara 5x5. Ja, men då respawn, failure, secure. Okej. Men om vi gör en dörr här. Objekt. Door. Så får de gå här fritt. Ja, han är inlåst. Jag tänkte att jag skulle ha följt med de andra gossarna här borta. Ah, vänta, jag kommer med en dörr. Bra jobbat. Bra jobbat. Nu kan du gå ut här snart. Titta. Nice. Men varför är den här fortfarande så där? Vi gör så här. Dismantle de två. Sen tar vi och bygger 2, 3, 4, 5, 6. Så där. Hoppningsvis så räcker det där som duschutrymme. Ja, just. Det är det här som är felet. Room. Holding cell. Så här får vi göra. Det var lite så där. There are no canteens accessible by this prisoner in this cell. Have nothing to eat. Nej, det vet jag. Men det ska vi styra. Men det får bli i nästa avsnitt. Så, för då ska vi styra upp en liten, ja, en liten mässhall här som vi kan äta mat i och grejer. Men då säger vi så. Vi syns i nästa avsnitt helt enkelt. På återseende. Hoppas ni gillar videon. Eller alltså gillar den här serien. Tycker att det verkar spännande. I så fall får ni jättegärna tumma upp videon och visa ert engagemang. Eller så hatar ni det, så får ni trycka på tummen ner. Så vet jag att nej, den här videon kanske, eller serien kanske inte ska fortsätta med. Hur som. Skriv förslag i. Skriv vad ni tycker i kommentarsektionen helt enkelt. Puss och kram på er. Puss och kram. Puss och kram. Hej då.